All right allihopa, äntligen släpper vi våran summer merch som ni har väntat på. Det finns limited edition rosa t-shirtar och våra original kul på jul t-shirtar. Och så här är det, om ni köper en t-shirt, en hoodie eller en keps som är på rea, ja, då är ni automatiskt med att tävla med åkning i våran drifting Vimer. Ni kommer få betald resa, ni kommer få inträdesbiljetter och ni kommer få åka med i drifting Vimern på Vallåkra-träffen nu i augusti. Om någon av er som köper nu under den här försäljningen, ja, ni är automatiskt med och tävlar på ert ordernummer. Alltså, om ni köper en t-shirt, om ni köper en rea hoodie eller om ni köper en rea keps, ja, då är ni automatiskt med och tävlar. Spana in kulpjul.se, spana in våra nya merch. Tillbaka till video. Hallå allihopa, välkomna till en ny video. Idag befinner vi oss i Stockholms stad. Vi ska hålla på med våran BMW idag, men vi behövde fördriva tiden ungefär en timme innan vi får tag i de delarna vi har köpt. Vi ska hämta 3,5 tums rakpipe avgassystem till våran BMW 525 diesel. Så att de här 400 hästarna får yla ut som de ska. Vi ska byta en strålkastare som vi har köpt. 525? Så är det? Ja. Nej. 535 menar jag. Så är det 525. Här är det. Våran 535 såklart. Den måste ju få andas helt fritt, det är ju EGR Delete och DPF Delete, men det ska ju sitta ett annat avgassystem på. Det ska sitta ett 3,5 tum system. Vi ska byta strålkastare, vi ska sätta på M5 speglar. Den har redan M5 breddade framskärmar, så jag tänker att vi fortsätter på den looken då. Men vi ska åka lite voj, ja. Ska vi göra. Vi ska ner till NK, åka lite Drottninggatan. Det finns blinkers. Åka till Plattan kanske, ja, vi ska fördriva tiden i en timme. Kanske till och med att det är naturhistoriska riskmuseet. Vi får se vad som händer. Jaha. Men ni får hänga med typ 2 minuter här i Stockholm City. Vad säger du? Såja! Mot NK. Ja, vi börjar väl på NK. Och så har vi Plattan här uppe också sen. Right, här har vi 3,5 tum hela vägen, rostfritt såklart och tiggat. Men lite ljuddämpare, så det här kommer låta guld. Ja, det är bara hem och smälla på det här helt enkelt. Och en ny lykta också, för att kurvljuset har lagt av igen. Så att så jag älskar den här BMWn. Jag älskar Volvo, men den här BMWn har gett mig ett nytt liv, ett nytt bilmärke att tycka om. Nu drar vi hem och monterar det. Sitter i någon slags besiktningsrör på nu. Vi får se hur det ser ut under då. Ja, välkomna in under bilen då. Här har vi där vi ska sätta vårat V-band och då har man bara skjutit i röret här. Så allt det här ni ser här nu ska bort. Det här ska bort. De här små dubbelpiporna ska bort. Den här gigantiska muskbu ska bort. Så att men vi sparar ju det här. Är det så att den låter för mycket så sätter vi tillbaka det. Det är ju en daily så att det blir en bra test. Ska vi se, det har slitit, ja, lite snett har det slitit. Mm. Inte jättefarligt. Den är ju luftad bak och coilad fram. Här sliter ingenting. Och här har det inte slitit något snett. Där har vi våra BC coils. Alltså vilka jävla bromsor för grejer. Allt är så rejält på den här. Inga synliga oljeläckage. Nej, inga synliga oljeläckage. Vi... ja, vi börjar väl släppa ner då. Där ska vi smörja upp. Alla sådana gummikuddar ska vi smörja upp. Släppa på den här givaren här. Som jag hoppas är bortprogrammerad. Det här är någon avgastryckssensor. Den borde vara bortprogrammerad. Vi har ingen ingång på det nya röret. Och sen ska den bort. Och här bak. Oj. Jag ser att det är någon slags spjäll här bak. Här sitter en liten motor. En sån här med vakuum och grej. Spjällad. Med den där. Men nu försvinner det också. Det är ändå så att det är öppet. Så det är väl därför de visslar lite.
kan man dela den här uppe också. Så ja. Här kommer downpipen ut och så har de gjort en sån här variant att vi kommer fästa vårat här. Men det här är ju för att besiktningsröret ska kunna sitta trots att V-bandet sitter kvar. Sen såg vi här i flexröret att vi hade en spricka i själva flexet. Men om vi lyser inifrån så är det inget ljus som smiter ut. Det betyder då att vi inte har någonting som läcker. Kan inte ljus ta sig igenom, kan inte avgas ta sig igenom. Jag ska göra rent V-bandet lite här nu, jag ser att det är lite skavt här och grejer. Slipa och grejer så att det går lätt på. Sen ska jag slipa rent tippen på nya röret också. Det var så jäkla fyr. Här blir det på, ja. Ska vi lägga på lite metallpolish här? Jag vill få tippen och blänka lite, det känns kul. Vi lägger på lite metallpolish här från Purest, får vi se. Oj! Bättre än innan i alla fall. Vi kör en annan tid. Som får dem att klättra över. Kanske måste upp den helt. Ja. Den här ska vi absolut inte dra av. Det här lilla staget dit. Och sen ska det här staget dit. Och sen ska vi se, jag väntar på svar om den här är bortkodad. För då kan vi koppla ur den eller hänga upp den eller någonting. Och sen är det provstart. Ja. Ja, den är ju tjoa. Så in i bomben. Men jag menar, det är en BMW diesel 6a turbo. Det är klart att den ska låta som en BMW 6a diesel turbo då. Kolla hur bra det där blev då. Innan vi drar ut och kör den här så ni får höra hur den faktiskt låter när man gasar på grejer så kommer nästa mod. Eftersom den redan har breddade BMW M5 framskärmar så ska vi köra BMW M5 speglar också så att vi får M-optiken. Kanske en BMW M5 front också i framtiden? Vem vet? Så för att göra det, då behöver man riva dörrsidorna. Så behöver man riva en dörrlist. Där har vi original och M. Det kommer passa väldigt bra ihop med de här skärmarna som är mycket bredare. Och det är såklart i rätt färg och så vidare. Plus att man slipper det här. Den här motorn har pajat så den kuggar alltid över. Så jag måste alltid dra tillbaka den. Och här lägger sig det i vatten. Och sen rinner det här jämnt. Så att här är dörren helt matt. Men det kommer också poleringsvideos på den här i framtiden. När vi ska träffa en som är proffs på polering. Som jobbar med det, som ska hjälpa oss. Så det blir en liten guide samtidigt som vi faktiskt kommer lära oss någonting. Här sitter en Torx. Där sitter en Torx. Och sen så klättrar man av dörrsidan underifrån och uppåt. Så sitter det som en klipsrad hela vägen här under. Som borde vilja följa med. Ut och upp. Är han på gång här? Ska jag dra lite uppåt eller ska jag göra något? Där, nu så. Det räcker ju sådär. Vad har vi för något här bakom då, Gurra? Är det Torx? Ja. Men du ser.
Brother. Brother. Vissa tycker så här, ja, men alltså, sluta hålla på med de M5-grejerna. Många i första videon tror jag att det är emblem bara. Men det är alltså äkta framskärmar från M5. Och det här är äkta speglar från M5. Så det är liksom inte någon dekaltrim på det sättet, utan... Ja, utan det är äkta grejer helt enkelt. Kolla vad fint det där linar. Och så jämför man med den där. Blick. Ja, snyggt. Och så precis allting ni såg fast åt exakt andra hållet. Ska dit när det är röd ånge. När det ser en pit. Så glöm inte bort att ni kan vinna ett medåk i Vimern kul på jul.se.